Det här är berättelsen om den svenska skogen. Om den riktiga skogen. Om gammelskogen. Om urskogen. Om sjumila skogen. Finns den alls? Och var finns den? Jo, den finns faktiskt. Men då måste vi komma bortom allfarvägarna, bortom det landskap den industrialiserade människan har skapat. Det här är Sverige. Ett vackert land, ett tryggt land, ett rikt land och ett folkhem. Ett hem för folk. Visst har vi tillsammans skapat det vi kallar välstånd, men sällan tänker vi på att vi också i grunden omskapat det landskap av skogar, älvar, sjöar och våtmarker som en gång fanns och format ett människans landskap. Vi har det bra i Sverige. Inga stora naturkatastrofer. Inga krig, ingen svält. Vi har el i ledningarna och vatten i kranarna. Vi är nu över 10 miljoner människor som bor i Sverige. Det kan verka mycket, men det är ju faktiskt bara 25 personer per kvadratkilometer. Det skulle kunna rymmas fler. Står vi på en Stockholmsgata är det ju tätare. Där bor det fler än 9000 människor per kvadratkilometer, inte 25. Men det fungerar ganska bra, om än inte problemfritt. Men det finns andra delar av vårt land. Landskapet Lappland till exempel. Här bor det inte ens en person per kvadratkilometer. 0,8 personer. Är det därför det är så vackert, så idylliskt, så romantiskt där i norr? Och för många väldigt exotiskt. Inte är det ett dugg konstigt att vissa lämnar trängseln och kommer hit för att koppla av, för rekreation, alltså återskapelse av något förlorat. Det är här, där det inte är trångt, vi människor tydligen hittar oss själva. Religionshistorikern David Turfjell menar i sin bok Granskogsfolk till och med att naturen och särskilt skogen är svenskarnas nya kyrka, nya religion. Och tusentals forskningsrapporter visar på att vi faktiskt mår bra av natur, särskilt av att vistas i skogen. Vi blir friskare, gladare och lugnare av skog. Naturvistelser har så många goda effekter att om det fanns ett lika effektivt piller med lika snälla bieffekter, då skulle alla vilja ta det. Inte konstigt att det är bilden av det vi uppfattar som vildmark som lockar tillfälliga besökare till Lappland. Naturen och den samiska kulturen är de stora attraktionerna i landet i norr. Under 1900-talet har skaror av besökare från de stora städerna sökt sig framförallt till fjällen. Och då har de passerat de stora skogarna, den vidsträckta taigan, den nordliga barrskogen. –
och under början av 1900-talet mötte de skogar som varit helt orörda av den industrialiserade människan. Men dagens turister passerar en helt annan skog än de första forskarna och turisterna. Urskogar har ersatts av markberedda skogsplantager och ensidiga ungskogar. Det turistiska vykortet har en baksida och den syns när vi kommer bortanför de stora allfarvägarna. Där möter vi en spindelväv av skogsbilvägar och marker som de flesta idag inte skulle kalla skog. Här har marken lämnat ifrån sig sin rikedom som blivit till byggnadsmaterial, papper eller värme. Men marken har också lämnat ifrån sig ett förråd av koldioxid som skogen bundit och lagrat under hundratals, kanske tusentals år. Och efter storskaligt trakthyggesbruk går det decennier innan växtligheten åter kan binda större mängder koldioxid från luften. Och sekler, eller till och med årtusenden, innan vi har något som vi kan kalla urskog. Under tiden funderar forskarna på hur vi ska kunna suga tillbaka koldioxiden från luften ner i marken för att oskadliggöra den. Det har tallar och mossor hållit på med i millennier. Från kalhyggena rusar koldioxid ut i luften och slam och näringsämnen far iväg genom skogsdiken bort från marken till älvar och sjöar. På hyggena saknas livsrum för det mesta av skogens myllrande mångfald. Och aldrig kommer vi återfå den gammelskog som en gång fanns just här. För några är det här naturligt, det är så vi ska göra med skogen. För andra, väldigt många, skär hyggena sår inte bara i marken utan också i hjärtat. Och spillkråkor, nornor, raggbockar, dofttickor och lunglavar får vänta ett par hundra år på att industrins landskap blir livsrum för dem igen. Men det är kanske så det ska vara, eller? Men i den här filmen ska vi vända ryggen åt den människoskapade industriskogen. För ännu finns det 7 mila skogar i Sverige, men bara några få. I vårt land finns det 3 områden där man kan stå omgiven av minst 1 mil hyggesfritt och väglöst skogslandskap i alla riktningar. Bara 3. Det är Sjaunja, Muttus och Pärleälvens övre dalgång. Alla inom Jokkmokks och Gällivare kommuner. Så följ med in i 7 mila skogen. Vi väljer skogen i Pärleälvens dalgång väster om Jokkmokk. Den hänger samman med skogsreservat i Arjeplog och bildar ett 30 kvadratmil stort gammelskogsområde.
som sen övergår västerut i Sarek och Padjelanta. Närmaste väg åt det hållet är i Norge. Besökare kallar nog ofta skogen för vildmark, och visst är den vild, men inte tom på människor. I flera årtusenden har människor satt sina spår i markerna. Men de har tassat försiktigt på mjuka skinnskor, och spåren är inte alltid lätta att se. En flerhundraårig fångstgrop för vildrensjakt. Eller en arran, en gammal samisk eldstad på torrbacken. Ja, med tiden växer de ju över, och då ser man kanske inte, om man är otränad, några spår alls av att det har varit människor. Speciellt inte de gamla träden som också har spår är borttuggna. Man ser ju, ibland kan man ju se när det är såna här arran att de är stensatta. Att man har lagt sten i botten och så eldar man uppe på. Då blir ju stenarna varma, så det håller ju värme, ja, men hela natten kanske, om det är som en tältkåta till exempel. Och vi ser spår av barktäckt i gammelskogen, där människor skurit tallbark som extra tillskott i maten. Det är 10 000-tals här i det här området här, vad med norr om Piteälven, norr om Käggelvass. Ja, men man ser ju tydligt att det här är en matbarktäkt, alltså just att det är passande den här arbetsställningen, att man har tagit snitt här, och sen hade man ju ett speciellt verktyg då som man satte in under här för att få lös innebarken då hit när man snittade här också, så det är ju som en lagom arbetshöjd. Så man kan se på den här kärnan, runningen, att det var så stort trädet var då. Tog man bark nästan runt hela, men man lämnar ju alltid en rand så trädet ska kunna leva vidare. Det här är ju en cirkumpolär företeelse. Vi har jobbat med det här i Nordamerika också, i Klippiga bergen. Och där har olika indiangrupper skördat ponderosa tall på precis samma sätt som samerna har skördat våra svenska tall här. Det är också daterat barktäcket väldigt långt tillbaka i tiden. Den äldsta dateringen av en barktäkt, den är faktiskt 2700 år gammal. En datering strax utanför Arjeplog. Och där har vi daterat andra stammar som ligger på marken med väldigt karaktäristiska barktäkter som är mer än 1000 år gamla i nästan samma område. Så det här är en tradition som har följt samerna under otroligt lång tid. Jättesmart sätt att använda innerbark som föda, som hälsokost närmast, som ger C-vitaminer, kolhydrater, och som man har skördat då vid precis rätt tillfälle, nämligen i juni, när barken innehåller alla de här näringsämnena och inte några skadliga ämnen. Stenblock som skyddar mot regn och snö från flera vädersträck. Där man har säkert använt det i generationer. Ligger ris och ved här och kol på marken, och man ser ju här på stenen att det är eldat hårt. Det är sotigt. Och stenen här är påverkad av värmen. Och man har lämnat ved här för nästa som kommer, så att det ska finnas torr ved
i skydd från regnet. Jag brukar själv ibland sova under en sån här sten när man är på jakt för att man inte vill bära med sig tält och man vill gå med lätt säck. Många är spåren i landskapet efter den gamla tidens människor. En urgammal stig till det gamla bostället vid fjällkanten. Kallkällan vid det gamla samevistet. Renmjölkningsvallen från den tid då vajorna mjölkades. Den samiska offerplatsen i fjällbranten. Eller en björngrav i Pärlevsdalen där benen i vördnad för björnen begravs efter en samisk björnfest. Den låg under mossan. Nu visas den på Aite museum. I boken Koka björn berättar författaren Mikael Niemi om samepojken Jussi. Hur han färdas i markerna utan att lämna spår. Här läser författaren själv. När som helst kan jag försvinna. Sån är vandringsmannen. Nu är jag här och nästa stund är jag där. Jag ställer mig på mina ben, fattar ränseln och går. Det är allt. Är man fattig kan man leva så. Allt jag äger bär jag på mig. Kläderna kring kroppen, kniven i bältet, eldstålet och kåsan, skeden av horn, påsen med salt. Sammantaget väger det nästan inget. Jag är lätt och snabbfotad. Innan någon saknar mig är jag i nästa älvdal. Det blir inga spår av mig. Inte mer än av ett djur. Mina fötter trycker ner gräs och mossa som sen reser sig igen. När jag gör eld använder jag gamla eldplatser. Min aska hamnar på andras aska och blir på det sättet osynlig. Mitt tarv gör jag i skogen. Jag vänder upp en torva och viker tillbaks den efteråt. Nästa vandrare kan sätta sin fot rakt ovanpå utan att märka något. Endast räven kan ana en svag människolukt. Om vintrarna drar jag mina skidspår över snötäckets mjuka himmel. Jag flyger på ett par alnars höjd över jordytan och när våren kommer smälter alla mina stavtag bort. Människan kan leva så, utan att skövla och söndra, utan att egentligen finnas till. Bara vara som skogen, som sommarens lövmassor och höstens förna, som midvintersnö och de oräkneliga knoppar som kläcks av vårsolen. När man till sist en gång försvinner, är det som om man aldrig varit här. Här i den gamla skogen levde människor efter istiden, när Stockholm fortfarande låg på havets botten. Och här lever människor än idag som har Sjumilaskogen som sitt hem. Låt inte luras av Lapplands 0,8 människor per kvadratkilometer. Eller ännu mindre 0,3 människor per kvadratkilometer i Jokkmokks kommun. De hittar varandra och lever sina liv tillsammans i skogen och av skogen. De skapar byar, samhällen, samevisten och gemenskaper. Omgivna av skog.
Skogen värmer. Skogen ger mat. Skogen ger de material människan behöver. Så har det alltid varit och så är det ännu idag. Men det är något som pågår långt bortanför städernas brus. Det är inte vilken skog som helst. Det är en bit av den vidsträckta nordliga taigan. Vinterkall halva året, subarktisk. Och sommarvarm, så varm att skaror av flyttfåglar söker sig just hit för att häcka. Det är ingen enformig skog. Den innehåller mossiga granskogar med smala kortkvistiga granar som tål tyngden av vintersnön. Och här finns grova, krokiga tallskogar med 500-åriga tallar som tål tyngden av ett örnbo. När vi vandrar högre upp på sluttningen glesas tallskogen ut och fjällbjörksskogen breder ut sig. Sen tar kalfjället vid. Men insprängt i skogarna ligger tjärnar, sjöar och vidsträckta myrmarker. Här rinner Harrens och Öringens bäckar och älvar. Här har människan aldrig försökt ändra på vattnets lopp eller flytta på bottnens stenar som man gjorde när man förr flottade timmer. Skogen är full av gamla, döende och döda träd. Men är de verkligen så döda? Är det kanske så att ett döende eller dött träd är ännu mer levande än det som växer och lever? Det finns hundratals, ja kanske uppemot 1000 arter i en död gran eller tall. Skalbaggar, fjärilar, spindlar och svampar och mycket annat. Här finns mat åt hackspettar och andra insektsätare. Och i marken kring träden finns flera hundra svamparter som bildar ett myllrande nätverk med trädets rötter. Vad som händer med det när man markbereder eller bryter skogsbilvägar är lätt att förstå. I den här 7 mila skogen handlar det om riktiga urskogar. Men närmare de stora vattendragen så börjar man upptäcka spridda stubbar i skogen. Det är stubbar från en helt annan tid, en tid när skogsarbetare med timmersvans, yxa och hästtransporter plockade ut vissa träd till sågverken. De skogarna har idag ändå kvar sina urskogskvaliteter. Forskarna kallar det kontinuitet. Markens liv har inte brutits av maskiner och skogen har ett trädbestånd som aldrig slagit sönder. Det här är någonting som dagens kalhyggen aldrig kommer återfå.
Sångaren Stefan Sundström med rötterna i Stockholms asfalt besökte Pärleälvens urskogar och blev tagen av vad han såg. Det utmynnade i den här musiken, en hyllning till Pärleälvsskogarna och en hyllning till livet. Jag gick omkring i stan. Där var det fullt med folk, men jag var ensam. Kontaktnätet som borde vara där fanns inte. Så var och en var ensam. Det är ett märkligt fenomen att först bland skogens tall och gren blev jag en del av någonting helt och inte ensam, ful och fet och fel. Följs av översvämning, värmeböljan följs av snö, behövs det nätverk som en slags fördämning, och alla träd får hjälp av jord, och jord får hjälp av får och kor. Ja, precis som Stefan Sundström söker sig många turister till Jokkmokk för att fara upp på fjället eller vandra i gammelskogen. Ofta för att söka stillheten. Men många är också de människor som flyttat hit just på grund av skogarna. En av dem är Mats Karström, biolog som flyttade till kommunen på 1980-talet och blev en rikskänd och prisbelönt skogsskyddare. Jag tog loss en liten bit här då. Och i det bruna då så är det faktiskt en tunn svart linje man ser då. Och det är den som jag har gett namnet gränstecken. En svart tunn linje. Den syns tydligt så där i luppen. Jag tror du ser den i kameran också då. Och den har inte V-tickan eller ulltickan eller grantickan, de andra brorsorna då. Så att en av bröderna, Felinus. Det är faktiskt hundratals människor som lämnat andra trakter, ofta tätbefolkade områden, och väldigt medvetet flyttat till Jokkmokks kommun, bara för de gamla skogarnas skull. Urskogarna lockar. Jag var väldigt ekologiintresserad, så det var därför jag sökte till Samernas folkhögskola. Jag såg de här fina skogarna och jag trivdes så otroligt bra. Och det var framförallt faktiskt för de möjligheterna som jag stannade kvar. Och vad vill en liten kommun med svag ekonomi om inte just att befolkningen ska växa? Men vad ska locka dem dit? I traditionellt tänkande är det industrier, nya exploateringar av landskapet med skogsbruk, vattenkraft, vindkraft eller gruvor. Många vet inte om den världen de har i urskog, i orörd natur. För många är det ganska vanligt. Men för folk från Centraleuropa, det finns ju inget kvar som det finns här uppe. Och där kan man dra folk in, turister, som vill faktiskt se orörd natur. Jag tror det finns många chanser för business här uppe. Men man måste börja, man måste göra något. Man måste ha en vision, och politiken måste ha en vision. Gammelskogen är ju en resurs
och en börjar bli en sällsynthet. Så att och Jokkmokk är ju en av de få kommuner som fortfarande har riktig gammelskog. Så att det tycker jag att man ska värna om ordentligt. Jag flyttade till Jokkmokk för 2 år sedan för att uppleva naturen och fisket och ja. Framförallt naturen. Hela mitt liv har jag ju alltid haft ett stort intresse för naturen och skogen. Och det är ju en väldigt viktig miljö för både djurarter och växtarter. Kan det vara så att det är gammelskogen, sjumilaskogen, som är en tillväxtfaktor för en inlandskommun, som lockar människor att komma och stanna? Besökare som kommer hit till Åsgård är ju, ja, det är ju alla möjliga naturligtvis, men väldigt många fjällvandrare. Men det man har sett på senare tid, det är ju också de gäster som kommer hit för att besöka Muddus till exempel, eller området runt Pärlälven eller liknande. Att man har fått upp ögonen för skogen på ett annat sätt nu än tidigare. Det går ju en väldigt tydlig linje mellan att nyttja och att utnyttja. Och utformar man besökspaket på rätt sätt så kan man nyttja de här områdena utan att vare sig störa eller förstöra. Människan idag, det stora flertalet, har inte upplevt total tystnad. Man har inte upplevt totalt mörker. Man har aldrig sett en naturskog till exempel. Man kanske kommer hit med någon slags bucket list, att det här ska jag checka av och göra. Men man åker härifrån med någonting helt annat. Man befinner sig på en ny nivå på något vis. Förhoppningsvis så har man förstått och lärt och insett att det här är resurser som vi måste vara så rädda om. Om man har varit och upplevt de här områdena och fått insikter i värdet, så tror jag inte att man bara gör det där krysset på sin bucket list och åker härifrån oberörd. Det finns inte. Man gör inte det. Många tar med sig nya jobb till kommunen. Andra skapar egna jobb med urskogen som råvara utan att hugga ner den. De här markerna som vi har här nu och det sättet som vi kan vistas på i de här markerna är unikt. Där vi kan åka ut, vi kan sätta upp ett tält, vi kan ta vatten, vi kan fånga en fisk och äta. Bara det att dricka vattnet direkt ur sjön. Att stå bredvid en tall som är kanske 600 år, 800 år gammal och berätta för gästerna när det här trädet grodde. Vem var kung då? Hur såg det ut i Europa på den tiden? Det ger perspektiv. När jag tar gäster ut i skogen här, vårt mål är att när de åker hem ska de ha tänkt till lite grann, hur beter vi oss på planeten? Hur beter vi oss socialt? Man får en förändring. De gör ett klimatavtryck när de reser hit. Det klimatavtrycket kanske de har betalat tillbaka under de nästkommande 10 åren genom att äta en liten mindre hamburgare, genom att ändra sitt beteende lite grann. Så en resa till oss och till de här områdena när man får vara i orörd natur, när man förstår vad gammal skog är och orörd natur är, gör att man kanske påverkar planeten lite bättre i framtiden. Jag heter Stina Svensson, kommer ursprungligen från Skåne, flyttade till Jokkmokk 2004. Bor och lever här, driver eget företag på heltid, Jokkmokk-guiderna, tillsammans med Matti. Ja, vi har Jokkmokk-guiderna som ett naturturismföretag med guidningar i skog och fjäll,
med hundspann, vandring, kanot. Så naturupplevelser helt enkelt. De flesta människor idag vet inte vad en riktig skog är, utan de ser alla de här plantagen som vi vill kalla det för. Alltså brukade skogar med planterade träd med monokultur. Och de har aldrig upplevt en urskog eller naturskog, hur den egentligen ser ut. Att ta ut människor i en naturskog och se hur de slappnar av och hur de, hur hela deras egentligen energi förändras genom att vistas i en naturskog är väldigt speciellt. Och det är ju bevisat idag att människor som vistas i en riktig skog, liksom hur pulsen går ner, stressnivåerna går ner, hur viktigt det är för ens mående liksom. Men hur är då framtiden för de sista orörda skogarna, vare sig det är 7 mila skogar eller mindre områden? Det finns alltid de som tycker att vi skyddar för mycket skog, att mer borde få bli industriskog. Och det finns stora anspråk på markerna för vindkraft. För gruvindustri. För militär verksamhet. Och för mer vattenkraft. Och skogen ska bli till biobränsle, kläder, papper och ersättning för plaster. Pärlälven var mycket nära att på 1960-talet bli en ny kraftverksälv, trots sin historiskt intressanta förekomst av flodpärlmusslor. Stora ytor urskog skulle avverkas och däms över. Utterns, strömstararnas och pärlmusslornas forsar skulle ha torrlagts. Och vidsträckta skogsområden var på 1980-talet redan utstakade för skogsbilvägar och kalavverkningar i pärlhusområdet. Det är faktiskt så att utan ideella krafters intensiva arbete skulle allt det ha skett. En kalavverkning av en stor del av Pärlhusdalen. Och urskog och orörd natur kan ju aldrig skapas eller återskapas, men den kan sparas och skyddas och få leva vidare. Naturskyddsföreningen jobbade med att få det här jätteskogen skyddad. Och man satt i förhandlingar med Domänverket för att hitta en lösning på hur det här skulle skyddas. Men mitt under pågående förhandlingar så var man faktiskt så pass rävig så man stakade in vägar i området för att också då avverka naturligtvis. Så man försökte faktiskt blåsa miljörörelsen. Det var ju vad som hände. 1981 var det på hösten. Då tog jag en skogsvandring. Jag skulle vara borta flera dagar. Så jag tog tältet och en skogsvandring och så gick jag. Och kom på vägstakningar. Överallt i det här området. Man hade alltså bestämt sig för att avverka trots att man satt i förhandlingar för att skydda det. Så Pärlhusområdet blev skyddat och stora marker blev till naturreservat. Men trots allt är inte markerna skyddade från militärt flygbuller, till och med under fåglarnas häckningstid. Eller från klimatkrisens snabba förändring av fjälllandskapet, så människans avtryck är ändå påtagliga i landskapet.
Det kan tyckas som vi har sparat alldeles nog med gammal skog. Men Fredrik Forsmark på Länsstyrelsen i Norrbotten har siffror på det här. Vi har ju bara kvar den här remsan efter fjällkanten med större eller mindre områden som ligger kloss mot Karlfjället. Det är det vi har kvar utav sammanhängande taigalandskap i Sverige. Resten är bara små öar egentligen, små smulor. Jag tror att de här stora reservaten och de här stora områdena längs mot fjällkanten, det är vår garanti för att vissa arter kanske klarar sig i framtiden. Och små områden är inte funktionella ekologiskt sett. Det blir lite som ett museum där man tittar här, nu låser vi den här lilla landskapsbiten, den här lilla urskogsväcken med de arterna som finns där idag. Men naturen funkar ju inte så. Utan de här arterna kommer inte finnas kvar eftersom processerna som har drivit fram den här skogen, där man helt plötsligt har skalat bort allt runt omkring och så är det bara den kvar. Och alla processerna, skogsbränder, olika successionsstadier, det är helt borta. Det finns inget utbyte av de här arterna med omgivningen, för det är inte samma natur längre. Ett litet reservat som är några hektar, kommer en stor storm som Gudrun, tjuff, så blåser hela reservatet omkull, så är alla borta. Och de kan ju inte komma tillbaka någonstans ifrån arterna. Så att det behövs verkligen det här tänket på större områden, så funktionalitet i landskapet. Och forskare vid Sveriges lantbruksuniversitet trycker på att de skyddade områdenas storlek är avgörande för den biologiska mångfald som kan bevaras. Om vi ska bevara livskraftiga stammar som svensk politik pratar om, av alla arter, ja, då måste de ju kunna finnas i hela landskapet. Och ska man dessutom ha ett system som fungerar, som kan bättre klara av klimatförändringar, skogar som kan bättre stå emot skogsbrand till exempel. Och en jätteviktig egenskap är ju att området är stort. Och då brukar man prata om internationellt om large intact forests, eller bara intact forest landscapes. Och det är områden som alltså är vildmark i betydelsen att de inte har några spår, inga vägar, inga kraftledningar, inga telefonmaster eller vindkraftverk. Men människor har varit verksamma där under lång tid. Och sådana områden, de måste vara stora, och definitionen på ett sådant intakt skogslandskap är 50 000 hektar. Och sådana områden finns det faktiskt bara, jag tror det är 13 stycken kvar i Sverige. Och tre av dem ligger i Jokkmokks kommun. Och det är den enda kommun i hela Europa, alltså i hela EU, som har så många stora intakta skogslandskap. Sen finns de i Ryssland också, men just inom EU så är faktiskt den här kommunen Jokkmokk väldigt speciell. Och kanske kommer urskogarna att behövas som genbank den dag vi går ännu längre och faktiskt försöker restaurera sönderhuggna marker och återskapa något som liknar urskogar. Små skogsreservat kan behöva knytas samman med stråk av riktig skog för att öka den biologiska mångfalden. Kan det vara skogsbrukets nya uppdrag? Vi måste restaurera oss fram för att göra det som vi har lovat och ålagt oss att göra. Om vi fortsätter i samma takt som idag, så är all skog utanför skyddade områden borta om mindre än 9 år. Borta. Det går inte att återplantera dessa skogar. Och när jag säger att vissa skogar är oersättliga, då menar jag de skogarna som människan inte kan återplantera. Människan kan ju bekant bara återplantera träd, inte skog. Och vi har redan för många återplanterade träd och för lite skog i det här landet. Vi har så lite skog kvar, som vi skulle sluta expandera imorgon, kan vi ändå inte nå våra miljö- och klimatmål. När man avverkar skogar som har format sedan istiden, så tömmer man det enorma lagret av växthusgaser som finns i marken. Istället för att stanna, backa och börja restaurera, lägger den här industrin miljonbelopp i PR-kampanjer som invaggar väljare, slutkonsumenter och medborgare i en falsk trygghet. Och så fortsätter de expandera. Alla dessa växthusgaser som låg lagrat i marken släpps ut till atmosfären. Och fast att bolagen
sedan återplanterar väldigt många träd. Träd som växer jättesnabbt och suger upp jättemycket växthusgaser medan de växer upp. Fast att det sker så är utsläppet av växthusgaser vid avverkningen så stort att det tar flera decennier för de här miljövidriga monokulturerna att ens betala tillbaka den utsläppsskuld som avverkningen innebär. Tid vi inte har. Systematiskt gör de alla fel. Avverkar skog som måste skyddas, väljer i regel den mest klimat- och miljöskadliga brukningsmetoden och fortsätter systematiskt tillverka produkter som förbränns och innebär ytterligare växthusgasutsläpp. Hela det här maskineriet gör att Sveriges skogsindustri ensamt står för mer växthusgaser än alla Sveriges övriga territoriella utsläppskällor gör tillsammans. Men åter till människans behov av skog, av orörd skog. Just renäringen och andra samiska näringar är ju ett exempel på hur arbetstillfällen har sin grund i den gamla skogen. Och då handlar det om långvariga, hållbara arbetstillfällen. Jag är Erik Hanesk från Jokkmokk, jobbar med renar i Torpen och Sameby. Nu är vi ju i Pärleälvens naturreservat. I de här urskogarna, lite nordväst om Lillsele och Karasjön och det. Den är ju såklart viktig, för att i och med att det är orört och det så blir det ju inga yttre påverkningar. Och sen är ju hänglaven nu jätteviktig, speciellt sådana här nöjdår som den nu. När det har varit sen januari, våra renar gått på hänglav egentligen. Och det är ju ganska hopplöst, men då är det ju en trygghet att ha de här skogarna vi har. Så det är ju jäkligt viktigt för oss. Några har ju valt att utfodra, men vi släppte ut till det fria. Så vi stödfodrar med hö och såna grejer ändå. Men det är ju aldrig bra att stänga in renar. Även om det kan vara bästa alternativet så är det ju... De har ju inte gått att stå tätt ihop. Sångerskan Sofia Jannok har länge engagerat sig i kampen för samernas land och den gamla skogens liv. Idag försvaras både skogsavverkningar och gruvor med att de är bra för klimatet. Och idag så kallar man det för grön omställning, grön produktion, gröna gruvor. Och man behöver skövla mer jord för att rädda jorden. Så man behöver skövla skogen för att nu ska vi dricka vårt kaffe ur pappersmuggar istället för plastmuggar. Som när morfar Adja var ung då hade ju skövlingen av skogen liksom börjat ganska nyligen, men nu har den ju tagit 70% av renbetet. Alltså 70% är ödelagt. Och då har vi dessutom klimatkrisen på det som gör att varje år är besvärligt att ta sig igenom ett isigt snötäcke. Så man behöver mer än någonsin de här gamla hänglavskogarna. Och nu tar man just de skogarna mer än någonsin. Man värdesätter inte våran bedömning av vad markerna tål. Man värdesätter inte den mångtusenåriga kunskapen som finns i Sápmi om hur man faktiskt kan bruka naturen utan att förbruka den. För den kunskapen besitter ju ännu människor. Och vi finns kvar här än, vi har möjlighet att påminna liksom, de så kallade ledarna om att det finns andra sätt. Om vi bara får vara med. Där inte renen längre kan överleva. Nej, men hur ska någon annan kunna leva här? Man har alltid pratat om allierade i Sápmi med att försöka skydda skogarna. Det tycker jag på något vis har visat på just den här allianserna som finns, att vi behöver varandra, miljörörelsen och urfolk. För det har inte alltid varit självklart. Miljörörelsen har också saknat en basic kunskap i urfolksfrågor. Och man har ibland sett ner på
på våra sätt att prata om markerna. Medan nu så finns det en oerhörd lyhördhet och vi inkluderas på ett sätt som jag tycker har förändrats bara under min livstid. Och det tror jag är nyckeln till en hållbar framtid. Jag vet det här, en lavo är uppbyggd så här. Av tre starka stänger, en syrra, en brorsa och så bästa vännen. Vi är alla fränder, den går över länder. Och vad som än händer kommer den stå safe tills vindarna. Sången heter Lavo och Lavo är ju en samisk tältkåta och jag skrev den inspirerad av en dikt av min morfar Adjavaini Lars Utsi. För han skrev på 70-talet att om det samiska folket håller ihop som de tre bärande stängen i en lavo så kan det blåsa vilka hårda vindar som helst och vi kommer stå stadigt. Så det är själen i den här låten och jag valde att tillägna den till att skydda skogarna i Sápmi. Från samiskt håll pekar man idag på att vi fortfarande lever i en kolonial situation där svenska statens kolonialism i Sápmi fortsätter än idag med gruvor, urskogsavverkningar och andra ingrepp. Många samer känner att deras röst inte lyssnas på. Renskötseln har under lång tid visat sig vara ett hållbart sätt att nyttja den gamla skogen utan att förstöra den. En växande naturturismnäring är också ett exempel. Kanske är det den starkaste utvecklingsfaktorn för skogslandet och fjällen. Och visst finns det möjligheter att hjälpa besökare att upptäcka sjumilaskogen. Inte minst under coronapandemin har vi sett hur människor söker sig till naturen. Där är det alltid öppet. Där kan besökaren både hitta närhet och avstånd. Men de flesta besökare behöver vägledning och hjälp på traven. Med naturrum, guidningar och skyltar vägleds människor in i den gamla skogen. Det finns goda exempel i flera av landets nationalparker. Abisko, Stora Sjöfallet, Tiveden, Tyresta, Skuleskogen, Björnlandet, Fulufjället och Åsnen. De drar alla till sig stora skaror av besökare. Det gör också flera museer, till exempel Aite i Jokkmokk och Silvermuseet i Arjeplog, som berättar om skog och fjäll och om det samiska livet och drar en stor publik. Men det behövs fler exempel i hela landet. Men kanske blir det här ett rätt mänskligt perspektiv på värdet av gammal skog, värdet av sjumila skog. För hur värderar vi den levande skogen där den växer och står? Vi människor vill ju gärna värdera i pengar. Och visst ger skogen inkomst till oss människor, även om den står kvar. Renäringen, turismen, inspiration till musiker och konstnärer, kött, fisk, bär, slöjdmaterial och mycket mer.
Men till sist är ju skogen allra mest värdefull för sina egna varelser, som inte kan räkna pengar alls. Värdefull för däggdjuren, för fåglarna, för grodorna. Värdefull för insekterna, för växterna, svamparna, lavarna och mossorna. Och där räknar vi inte med en individ per kvadratkilometer. Här handlar det om miljarder, en myllrande mångfald. Det är ju alla de varelserna, inte bara träden, som faktiskt är skogen. Oförtrutet fortsätter Mats Karlström att leta vidare efter skogens tysta invånare. Han startade en folkrörelse genom Steget före och bidrog till att skapa underlag för att skydda ett par hundra skogsområden. Hur då? Jo, genom att lyfta fram arterna. Arterna som bevis på skogens värden. Och då började myndigheter, politiker och skogsbolag förstå vad vi har i vårt land. Ska jag ta upp en av de här? Ska jag sätta tillbaka den sen? Och det här är ju så läckert. Ser ut som en liten månlandare nästan sådär. Något märkligt. Och det är ju en röksvamp, men inte vilken röksvamp som helst. Utan den här har legat som ett ägg så här nere i marken på myrstacken. Och sen har den spruckit upp. Och sen har den rest sig på det här viset. Och så där ser man hur den ryker. Jag tänkte att vad är det som bäst kan beskriva naturvärdena? Jo, det måste ju, måste ju vara det som har levt i skogen i tusentals år. Och hittar vi då det mest unika så är det en unik skog, om det finns kvar. För att det här är försvunnet i de här skogarna där människan har varit inne och avverkat. Så att arterna är liksom facit på var vi har naturvärdena. Sen kan man skydda skog av andra skäl, rennäring eller att det är vackert eller det är där folk bor eller så. Men när det gäller biologisk mångfald då, som är en av de viktigaste överlevnadsfrågorna överhuvudtaget globalt sett då, så då är det här det bästa sättet vi har idag. Och här fanns allting i en sån här skog. Här sitter det på de gamla träden och på de omkullfallna träden, och det är flera träslag också. Så att här hittar man de mest kräsna arterna, och vi hittade mycket av dem. Vi hittade mer än vad som tidigare var känt i hela Sverige av flera arter också. Då. Så att det blev en jättestor debatt om det här. Ja, alltså det här är ju den största bristvaran, och Europa är faktiskt den kontinent, den världsdel som har minst gammelskog kvar. Och när vi pratar om glesbygdsproblem handlar det oftast om vad glesbygden saknar. Saknad av kulturinstitutioner, näringsliv och snabba kommunikationer. Kanske är det dags att börja prata om vad storstäderna ofta saknar. Närhet till det vilda och orörda. Till exempel urskogar och fjällvidder. Kanske är det just därför som människor fortsätter att flytta till de sista resterna av sjumila skogarna. Det handlar om kärlek. Och för många handlar det helt enkelt om överlevnad. Och det är lätt att inse, vi kommer inte få fler orörda urskogar, men vi kan få färre.